Välkomna till Assyriet TV. Dagens program kommer att handla om Funka utan skam, som är ett arvsfondsprojekt som Assyriska riksförbundet driver tillsammans med Neuroförbundet och DHR. Så har vi med oss två gäster från dessa förbund. Vill ni presentera er själva? Ja, jag heter Wenche Willumsen. Och jag har en lång historia i förbundet, DHR, Förbundet för ett samhälle utan rörelsehinder. Vi är en organisation som samlar personer med nedsatt rörelseförmåga, som vi säger. Det betyder att vi, som de flesta av oss som är med, har själva nedsatt rörelseförmåga på något sätt. Kan inte på olika sätt använda våra olika kroppsfunktioner. Själv är jag förlamad i mina armar. Och vi driver så att säga våra frågor i egen sak, och då känns det viktigt att vara med i en organisation, tycker vi som är med. Då har man liksom organisationen i ryggen om man vill, ja, både som stöd och som ja, för kamratskap och sådana saker också. För att utbyta erfarenheter inte minst. Mm. Vem är du, Stefan? Stefan Kjell heter jag. 55 år är jag. Jag började för en 30 år sedan på Neurologiskt handikappades riksförbund, hette det då. Idag säger vi Neuro. Jag är jurist och fungerar som jurist på Riksförbundet. Neuro är en organisation som har 13-14 000 medlemmar med neurologiska sjukdomstillstånd och olycksfallsskador. Det är en kamrat- och intresseorganisation, och vi är aktiva i samhällets olika levnadsfrågor, och vi bevakar vad våra politiker gör. Och inte gör. Just det. Skulle man kunna säga. Mm. För det är faktiskt där vi mest kommer fram. När de gör det, inte gör det de borde göra, alltså i vår uppfattning. Vi jobbar ju rätt så lika. Då är det ni som håller i piskan. Ja, det är ju liksom idén med den här organisationen är ju DHR samlar inte personer utifrån diagnoser som en del andra organisationer gör, utan utifrån just det faktum att vi som är med har nedsatt rörelseförmåga. Och där vi ser att mycket av samhällets insatser brister. Och då finns vi därför att det inte alltid är som vi tycker att det borde vara. När det gäller till exempel tillgänglighet i miljön, när det gäller att kunna få assistans eller annan service och olika stödinsatser. Det kan vara frågan om allmänna kommunikationer eller rätt till bilstöd. Och sådana där frågor driver ju vi då. Och som sagt i väldigt hög grad utifrån att det inte fungerar som det ska. Därför så är det väldigt lätt från politikernas sida, tycker jag, att man ibland avfärdar och så säger att ni bara gnäller. Ja, det kommer vi fortsätta med, tänker jag. Så får de gärna säga det. Det är ett sätt att liksom slå undan fötterna på oss och säga att vi bara gnäller. Därför att vi kritiserar och lyfter fram det vi tycker är fel. Och genom att göra det i en organisation gör ju att vi som individer, tycker jag, på tal om det här med mod, att vara modig. Så tycker jag att det kan man göra mycket bättre om man gör det tillsammans med andra. Det får också större kraft och styrka i liksom det vi lyfter fram och kritiserar om vi gör det gemensamt. Och ibland gör vi det till och med inte bara i en organisation, utan vi går ihop olika organisationer och driver. Mm. Vi har jobbat mycket tillsammans, Neuroförbundet och DHR och andra rörelsehinderförbund, i frågor som där vi har liksom samma behov som ska lösas. Och samma förhållningssätt, för vi tycker inte alltid lika, det är därför vi är olika förbund också. Mm. Men där vi tycker lika så har vi ju samarbetat genom åren i många, många olika sammanhang. Mm. Mm. Neuro engagerar neurologiskt skadade personer. Och neurologi är ju med MS, Parkinson, ALS och muskelvärk. Med muskelsjukdomar. Jag själv är neurosedynskadad. Ingen neurologisk handikapp eller sjukdom. Det var en tablett som min mamma åt i graviditeten, och den skadade mig.
Och jag är rörelsehindrad därför att jag hade polio. Och jag tillhörde någon av de sista i Sverige som hade polio, som man säger, som bodde här i Sverige. Sen har det ju kommit genom invandringen personer som är yngre än vad jag är som har fått polio i andra länder. Men annars så, den sista stora epidemin runt polio här i Sverige gick 1953. Och i den blev jag sjuk och fick bestående, nu är jag inte sjuk, nu har jag bara sviter efter en sjukdom, brukar jag understryka. Så att jag behöver, jag går, men behöver hjälp med allt personligt, med av- och påklädning och toalettbesök och allt som har med hemmet att göra, och ja, klia mig på näsan och kamma mig i håret och sånt där som man behöver om man inte kan använda sina armar. Många som har svårt att förstå det, när man kan gå så tycker folk att då klarar man sig väl. Ja, ja. Exakt. Men det är ju liksom armarna man gör det mesta med, eller hur, Stefan? Ja. För massa år sedan, 7 år sedan, har jag haft en struk och talar lite långsamt. Mm. Jag har en liten fundering, och jag tänker att det kan vara bra att kanske inleda lite. Hur känner ni att era familjer har stöttat er genom livet? Det skulle vara intressant att veta det perspektivet, om ni vill dela med er. Mm. Låt jag börja. Mm. Jag är ju så gammal så att jag är också egentligen invandrad, för att jag är, fast vi är nordisk invandring. Mina föräldrar kom, min pappa kom från Danmark och min mamma från Norge. Och så kom vi till Sverige när jag var liten och så fick jag polio här. Sen har jag fått rehabilitering i Danmark, för det var faktiskt bättre då när jag var sjuk den gången än det var i Sverige. Men i alla fall så, det betydde att mina föräldrar var inte så insatta i hur det fungerar i det svenska samhället. Så att på det viset så halkade jag lite efter när det gäller liksom det här med att komma in i skolsystemet och så. Vi hade ingen skolplikt i Sverige förrän väldigt sent. Barn med rörelsehinder fick inte skolplikt för 1962. Innan dess så kunde faktiskt föräldrarna och familjerna behålla barnen hemma utan att det var någon från samhället som kom och sa att varsågod, det här barnet ska också gå i skola. Utan man var alltså tvungen att acceptera liksom det som samhället hade att erbjuda. Och det var ju särskilda institutioner, skolor, där vi liksom både bodde och gick i skolan. Och så det är så har jag gått i skolan. Mina föräldrar, framförallt min mamma vill jag säga, var väldigt viktig för min uppväxt. För hon lärde mig väldigt tidigt att våga stå på mig, våga hävda min åsikt. Och jag vet bland annat att hon sa att du ska inte ha någon respekt för läkare, sa, för vi mötte ju rätt mycket läkare. Okay. För att de är precis som vi, de är också bara människor och de behöver inte alltid ha rätt i allting. Utan du ska våga hävda din åsikt. Och jag vet att jag väldigt tidigt vid något sammanhang just emot en läkare hävdade min uppfattning. Jag var bara så här 11-12 år och så var det en läkare som ville göra en operation på mig som jag inte ville göra själv. Och för att jag var skeptisk till att resultatet skulle bli bra så liten jag var. Mm. Så att trots att han tog och satte mig i sitt knä och sa men visst Wenche, visst ska vi väl ändå operera dig, så sa jag nej, men det vill inte jag. Och i och med att jag sa nej, det vill inte jag, så sa han nej, okej, då får det väl vara då, sa han. Och det var en sån otroligt stark känsla hos mig som barn, det här att jag kände att asså, herregud, jag kan säga nej, jag kan liksom få en, genom min vilja, genom att liksom hävda en åsikt. Det gav dig lite mod. Det gav mig mod, och det är väl det som ger mod, att man märker att man kan och att man... Att ens rätt blir hörd. Ja, kanske. Att man har rätt att säga, uttrycka sin åsikt, tycker jag. Så att på det viset så, jag kan väl säga att i väldigt mycket så hade mina föräldrar ändå någon slags förväntan på att jag skulle bli en samhällsnyttig samhällsmedborgare en gång i framtiden. Jag skulle ha ett arbete och jag skulle ändå leva någorlunda normalt. Jag skulle kanske inte få familj och så, det hade de inte räknat med. Men så på det viset så hade jag de förväntningarna på mig, och det känner jag har betytt mycket för mig. Jag är nervosolinskadad, som jag sa. Det är 100 personer i Sverige som har skador på båda armarna eller båda benen. Och några är döva och blinda. Vi samlades som grupp, vi nervosolinskadade på Eugeniahemmet. Och lära oss att gå och rulla fram
eller simma under barndomen. Första året så bodde jag i Finland och en professor Ulma, han opererade mina armar och byggde dem. Så jag har skelett där och skelett där som är nyckelben. Efter ett år så kom jag hem och mamma och pappa var glada. Jag har haft en jättebra uppväxt. Jag har gått i skolan, en vanlig skola. Jag har gått gymnasiet och efter det så läste jag juridik på Stockholms universitet. Och sen har jag satsat på politiken. Jag var kommunpolitiker och landstingspolitiker och sist en riksdagsman, en riksdagsledamot också. Känner ni att era föräldrar, att mycket har berott på hur de har uppfostrat er? Eller? Ja, jag tror att det beror väldigt, alltså att ens föräldrar är väldigt viktiga. För du sa ju att dina föräldrar förväntade sig att du skulle arbeta. Jo, men jag tror att det självklart är det så att det är klart att många andra influerar en också, men som barn är väl ändå föräldrarna den viktigaste källan liksom, både till stöd och inspiration av olika slag. Och jag vet att min mamma berättade för mig någon gång för många år sedan när jag var vuxen, så sa hon att jag ville alltid hjälpa till så mycket när jag var barn, och jag var ju rätt dålig på att hjälpa till med saker, och hon såg hur jag slet och hade mig med de här. Jag skulle till exempel diska fast jag inte alls kan diska egentligen. Jag skulle släpa omkring på en dammsugare fast den egentligen var alldeles för tung. Men jag ville hjälpa till. Och då så sa min mamma så här att alltså jag mådde så dåligt av att se hur du höll på att jobba och slet med det där, men du ville så gärna och då tyckte jag att du skulle få göra det. Och det tycker jag var fint av henne liksom, att hon inte gick fram och sa nej, usch Henke, det där är alldeles för jobbigt för dig, eller men herregud, varför ska du göra det där, det blir ju i alla fall inget bra resultat eller något sånt. Men det gjorde hon verkligen inte, hon lät mig stå där och hålla på, och jag tyckte ju att jag fyllde någon viktig funktion där. Så att det är absolut naturligtvis så att man som förälder, alltså man måste både våga tro på att man kan, och det betyder också att om man får göra och försöka göra saker så gör man ju också misstagen, och då måste man också få göra, för det tror jag ibland att jag föreställer mig det, att det är rätt lätt att man som förälder vill skydda sina barn lite från, överbeskyddande. Ja, men det är nog rätt lätt, för att det är många av oss som lever med olika funktionsnedsättningar har ju rätt komplicerad tillvaro. Och då kan jag tänka mig att man som förälder kanske i ren omsorg naturligtvis, ingen vill, alltså sina föräldrar vill ju sina barns allra bästa, det ska man ju aldrig sticka under, alltså så är det ju bara. Men i allra största välvilja så tror jag kanske att det är rätt att man slår över åt andra hållet, att man överbeskyddar och vill försöka skydda barnet från dåliga erfarenheter och att göra sig illa på olika sätt, både själsligt och fysiskt. Och jag tror att man gör sina barn en ogärning då. Man måste få bulor både i hälen och själen, om man säger så. Ja, jag tror nog att alla människor behöver kunna få göra misstag för att få utvecklas och lära sig utav dem. Det är så man får sina erfarenheter och blir lite klokare. Men jag tyckte det var lite intressant det här att du gick in på att dina föräldrar, eller att din mamma lät dig få hjälpa till hemma trots att det kanske inte blev någon bra. Att hon gav dig den möjligheten att känna att du ändå fick hjälpa till. Och då hade jag två bröder som var yngre, nu är jag rätt gammal. Så att vi hade inte kommit så långt i jämställdhetsarbetet i Sverige då. Så det var liksom helt självklart att jag fick hjälpa till. Men mina bröder, de behövde inte hjälpa till. Men jag ville ju hjälpa till. För jag var ju tjej, det skulle man ju göra liksom. Så att hade det varit nu, då hade jag nog hävdat att mina bröder också skulle ha hjälpt till. Nej, för att vi har ju vi var ute på fält och
och fick med några intervjuer. Mm. Vi kanske ska kika på inslaget. Mm. Det var lite kul att se. Mm. Ja. Kan du berätta vad du har för roll här på Assyriska FF? Jag har jobbat under lång tid för Assyriska FF. I första hand var min tjänst som kanslichef. Men jag ansvarade för hela arrangemanget under våra matcher. Organisera med säkerhet, arrangemang, allt från där våra medlemmar och supportrar kom till entré. Tills matchen var slut. Så är ju hela organisationen, det var jag som organiserade den. Så att därför var behov av olika funktionärer, ideella krafter. Ja, vi har ju fått höra att, eller vi har fått information om att en del av era funktionärer är personer med olika typer av funktionsvariationer. Ja, det stämmer. Det är så här va, att ha en funktionsnedsättning, det innebär inte att man inte kan hjälpa till. Det är ju ett förmåga också. Alla kan hjälpa till under en arrangemang. Vi hade några som verkligen har ställt upp dag in, dag ut under våra matcher. Innan matchstart, 2 timmar var de här. Och så var det halvtimme efter match. Så att ungefär 5-6 timmar ibland var de här. Och de tog sina roller på jättebra sätt. Och det innebär, jag brukar ju alltid lyfta upp alla som kan hjälpa till. Både om det är funktionsnedsättning, om det är äldre, är det unga eller om det är tjejer eller damer. Alla är välkomna som ska hjälpa till med våran arrangemang. Har ni blivit kritiserade för att ha personer med funktionsnedsättningar som varit funktionärer här på AFF? Nej, faktiskt. Det är tvärtom. Vi har fått beröm. Just en av dem var ju verkligen, han tog sin roll på jättebra sätt. Och vi brukar ju alltid, när de skulle parkera utanför, så att de hade alltid företräde. Om det var publik, om det var medlemmar, om det var funktionärer. Så de har alltid öppet. Entréerna är öppna för dem. Så att nej, tvärtom faktiskt. Vi fick mycket bra beröm av våra matchdelegater och säkerhetsdelegater när de kontrollerade våran arrangemang. Att vi gjorde jättebra på det sättet. Att vi lyfte upp dem som var ju också funktionsnedsättning, som har funktionsnedsättning, så att de kunde vara med också i våran arrangemang. Var det de som anmälde intresset eller var det ni som aktivt sökte efter dem? Eller? Det är gemensamt. Va? Så att det är ju, ja, i och med att man har ju kontakter och annat. Och så man sökte olika funktionärer för vår verksamhet, så att man kommer ju på den spåren. Va? Så att det är ju... Sen var det säkert att de kanske själva var AFF-fans. Ja, de behöver inte vara AFF-fans. Alla är välkomna, oavsett om man är fans eller om det är medlemmar, om det är supportrar. Så att 2 av dem var innan, de var inte fans. De var inga medlemmar, men de har gjort, alltså deras roll har de tagit det på största allvar faktiskt. Och det har funkat jättebra. Om du bara får dela dina tankar, hur tror du att det här har kunnat påverka dem, att ha fått den här chansen att vara funktionärer? Självklart är det ju ett stimulans för deras självförtroende också. Medvetet jag stöttade dem och liksom jag skyddade dem. Så att det är ju ett sätt också, de får en bättre självförtroende. Liksom alla människan är ju, oavsett, alla är välkomna, alla kan bidra med någonting. Så att det har varit en stark självförtroende för dem. Anser du att synen på funktionsnedsättningar varierar mellan svenskar och assyrier? Vi som kommer från Mellanöstern, när jag var liten, jag kommer ihåg hur det var där. Så att vi hade en annan syn, att just när man är funktionsnedsättning, man klarar ingenting. Liksom, istället för att man ska lyfta individen, man vill omedvetet, man isolerar dem. Vi brukar ju lyfta också våra funktionsnedsättningar så att de ska vara aktiva i sina roller, i sina liv, i samhället.
Assyriska fotbollsföreningen har verkligen varit lyckligt lottade över att ha fått ha dig som kanslichef i 26 år. Tack för den här intervjun, Fahmi. Tack själva. Det var nöje att bli intervjuad om det ämnen som jag brinner själv för. Ja, vad tyckte ni? Jag tyckte om det här, den här tilltron till att människor ska få göra... Jag menar, alla kan ju alltid bidra med någonting. Och det känns lite grann som att det är det han ser hos människor. Han ser att alla har någonting att bidra med. Och så tar man vara på det. Mm. Och det är ju så. Får man bidra och göra det man kan, så blir man ännu bättre på det man kan. Mm. Så det var, och få vara med i ett sammanhang där man är precis som vem som helst. Och inte liksom en speciell grupp i ett speciellt sammanhang. Utan här är det liksom i ett helt alldeles vanligt sammanhang. Mm. Där man verkligen har en tillhörighet och så får man fylla en funktion. Det är perfekt tycker jag. Jättefint tänkt. Fin människa tycker jag. Ja, man blev alldeles varm. Mm. Det fick mig även att tänka på någonting du och jag berättade. Även om du kanske vill dela med dig om det här, Stefan. Du berättade att du ville... Var det Försvarsmakten du sökte till? Ja, just det. Ja, jag var berätta lite. 19 år. Det var 19 år. Så skulle jag gå till lumpen, som det heter. Mm. Och två dagar innan kallelsen som kommer med posten, då ringde en kvinna upp mig på telefonen. Stefan, vi har ett problem. Vi sitter på den kallelsen till lumpen som du ska ha posten om två dagar. Jaha, vad gäller då? Ja, vi har bestämt att du ska inte göra lumpen. Nej, varför då? Nej, för att du är ju handikappad och du får frisedel. Mm. Och det var inte vad du ville ha. Nej, du ville inte göra alls, lumpen. Inte alls. Du ville ändå vara med. Ja, precis. Ja, men du hade kunnat filtra. Och det var ju massor med arbetsuppgifter som skulle passa mig också. Mm. Men så är det. Men du var ingen vapenvägare. Nej, precis. Vad tycker ni är rätt ord eller fel ord? Man vill ju liksom inte trampa någon på tårna eller... Ja, kan ni förklara? Det finns ju massa ord på samma sak. Jag har bestämt mig att jag ska säga handikappad. Punkt slut. Det till 2013 bytte förbundet namn från neurologiskt handikappades riksförbund till Neuro. Och staten har bytt handikappersättning med merkostnadsersättning. Jag skiter i det. Jag tycker att handikapp, det är vad det är. Okej. Okay. Bara för att flika in på det. Alltså, tror ni att, är det för att det ordet uppfattas som ett skällsord helt plötsligt? Jag kan ju gå ut från Sverige. Internationellt så säger man disability. Mm. Och det är ännu värre än handikappad. Mm. Disability, det är ju oförmåga. Det är samma som invalid egentligen. Precis. Ja, alltså i Spanien säger man minusvalido. Ja, precis. Det var verkligen minusvalido. Alltså jag har ju lämnat handikappbegreppet bakom mig för länge sedan. Men det har jag också, har jag ju jobbat i många år som ombudsman på DHR, och då har jag också liksom fått anta sig den terminologi som vi som förbund då, nu arbetar jag inte längre, nu har jag gått i pension då, men jag håller nog fast vid det här. Så att när det gäller personer som rörelsehinder, så har vi förr, vi säger nu att man har nedsatt rörelseförmåga. Och jag har inga problem med att leva med att någon som att man säger att jag har nedsatt rörelseförmåga. Jag vet att det finns de som tycker att det är fel att man har nedsatt någonting. Men jag kan ju inte låta bli att konstatera att om jag jämför mig med normen, så fungerar ju inte mina funktioner är nedsatta i förhållande till normen. Om vi säger rent fysiskt. Det kan jag leva med. Så att jag har nedsatt rörelseförmåga.
Och sen har vi använt ordet funktionsnedsättning då, men inte begreppet funktionsnedsatta, utan då har vi använt ord människor med funktionsnedsättning istället. Personligen då, så har, och sen det här nya med funktionsvariation, det råder det rätt mycket delade meningar om. Därför att en funktionsvariation säger ju egentligen ingenting. Men har du brutit en nagel så har du en funktionsvariation. Så det är ju liksom ett icke-ord, tycker jag. Mm. Däremot så har jag hört nu ett annat begrepp man använder inom forskningen är ju normbrytande funktionalitet. Och då pratar man alltså att man bryter normen i förhållande till populationen i övrigt, och det kan jag faktiskt ändå ta till mig. Sen kan jag någonstans tänka att utifrån gemene man, Kalle på gatan eller Elina eller Mohammed på gatan, så är liksom den här begreppsförvirringen totalt ointressant, utan man ser ju liksom till människan. Men alltså, det beror ju på i vilka sammanhang det handlar om. Men om orden är viktiga, jag brukar säga så här, om orden är viktiga för den som omfattas av orden. Om jag inte vill bli kallad för en invalid, som jag, när jag var liten så var jag vanför, var jag från början, för jag gick på en skola för vanföra barn. Jag var invalid, jag har varit en pensionär långt innan jag blev ålderspensionär. Alltså det var många sådana här ord som, man var ett ärende, man hade vårdtyngd. Alltså det var mycket sådana ord med negativa betoningar. Ja. Och därför har det liksom också varit viktigt för oss, tycker jag, som grupp. Att vi har ju velat hävda att vi har samma rätt att bli respekterade och sedda och få ta plats i samhället och att leva som andra. Och då är det ju viktigt att inte orden på något vis drar ner den bilden. Mm. Så utifrån den aspekten tycker jag orden är viktiga. Mm. Jag kanske skulle kunna tänka mig att på sikt börja använda begreppet normbrytande funktionalitet. Men än så länge så säger jag personer med funktionsnedsättning eller barn eller män och kvinnor med funktionsnedsättning. Mm. Det är lite långt och man snubblar lite på det. Det enda som är bra med disability-begreppet är att det finns en förkortning. Persons with disability. PVD säger man i engelska. Och då är det klart att det går ju fort och bra att säga. Mm. Men det viktigaste i det här sammanhanget kan jag tänka, det är kanske att prata om vad det här är rent praktiskt och i verkligheten och vad det leder till och hur man ser på oss. Mm. Men visst spelar orden en viss roll på också hur man ser på oss och vår rätt att få ta plats i samhället. För det är det handlar om. Rätten att få ta plats på jämlika villkor med andra. Och det betyder ju i vårt fall att vi behöver stöd som inte andra behöver. Vi behöver kunna. Det finns en sån här bild som visar tre stycken som står och tittar in över på en fotbollsplan. Över ett plank. Har du sett den? Nej. Och så är det då en som är lång och en som är inte så lång och en som är kort. Och då behöver ju den som är kort en mycket högre pall att stå på. För att kunna se över det planket. Nej, men det här, gud, vad var det? Ja, det är någon slags, det ska liksom symbolisera. Equality. Ja, eller någonting sånt här. Och det handlar ju om att vissa personer behöver mer stöd ifrån det samhället och andra behöver mindre stöd. Och en del klarar sig kanske genom hela livet med väldigt lite stöd. Men samtidigt så lever vi ju. Att det blir någon form av jämlikhet. Ja, därför att jämlikhet kan inte, innebär inte att alla får lika mycket. Jämlikhet betyder att den som behöver någonting mer ska ha någonting mer. Så att alla har samma förutsättningar. Precis. Här tänkte att vi kunde kika på en liten kort intervju som vi gjorde ute på stan här i Södertälje. Så får vi se, för vi kan kommentera den efteråt. Mm. Vet du vilka DHR är? Ja, de som jobbar med funktionsnedsatta. Vet du vilka Neuroförbundet är? Ja, det är också de som jobbar med den typen av funktionsnedsättning. Har du några i din bekantskap som har funktionsvariation? Ja, det har jag. Jag har en systerdotter som har CP-skada. Ja.
Om du skulle få dela dina tankar, tror du att det är någon skillnad på synsättet vad gäller funktionsnedsättning mellan svenskar och personer med invandrarbakgrund? Ja, innan vi hade den här kusinen eller systerdottern som var funktionsnedsatt så tror jag att det var en annorlunda synsätt. Men när man har henne, då tycker man att hon är så mysig, hon är så gullig och vi älskar henne jättemycket. Jag tror många delar den här synen med mig. Det är många som skäms att visa upp sina svagheter eller visa upp barnens svagheter. Men vad tror du att det beror på? En annan som vi pratade med sa att hon tror att det kan bero på okunskap och liknande. Men vad tror du? Jag tror också att det beror mycket på okunskap och man kan göra jättemycket för de här om de får rätt hjälp och rätt stöd från början. Man kan förhindra mycket och utveckla dem. De utvecklas också. Mm. Ja. Har ni några kommentarer på rak arm? Ja, jag tänkte. Dels så är det självklart så som hon säger. Som det gäller både att uppleva människor med funktionsnedsättning på nära håll eller lära känna dem. Det är ju som med allt. Det är ju som allt som vi inte kan och inte känner är vi rädda för och skapar fördomar kring. Och det kan man ju sätta många olika företeelser inom den, i det tänket liksom. Så det förstår jag att får man en person med funktionsnedsättning i familjen så det är klart att det blir på ett helt annat sätt. Men jag kan inte låta mig tänka på att det var liksom inte så där hemskt länge sedan i Sverige som vi också liksom, där vi som levde med funktionsnedsättning stack ut väldigt mycket som jag inte upplever att det är idag. Idag kan man röra sig på stan utan att bli fullständigt uttittad. Mm. Men det var inte länge sedan ändå. Jag kommer ihåg när jag var länge sedan jag var tonåring, så det beror på vems perspektiv man ser. Om man ser i ditt perspektiv så var det jättelänge sedan. Men om man ser talar om? Men om man ser ett historiskt perspektiv så var det inte så länge sedan jag var tonåring. Och jag vet att jag åkte tunnelbana när jag hade kommit hit till Stockholm. Och då var jag så väldigt ängslig för liksom att jag hade mitt rörelsehinder. Och då var jag så ängslig för att de skulle tro att jag hade, att det var att jag inte kunde liksom ta vara på mig själv på något vis. Mm. Så att då satt, jag vet att jag satt på tunnelbanan och skulle se klok ut. Bara, och något så dumt egentligen. Jag vet bara att jag var, och jag vet att jag vågade inte gå ut när det började bli varmt på våren och sommaren. Så vågade jag inte gå ut utan kofta. Eller några långa ärmar för att jag har väldigt smala armar och sådär. Och det liksom, det tog mig väldigt många år där jag till slut bestämde mig när jag var någonstans i kanske 30-årsåldern. Så jag bara bestämde att nej, om någon tittar på mig så tittar de på mig bara för att de tycker att jag är väldigt snygg på något vis. Jag är snygg i håret eller jag har snygga kläder eller att jag bara vände det till någonting sånt och så fick det bara vara så. Mm. Jag har ju tre barn och när de växte upp så var jag också tvungen att ha det förhållningssättet. För de blev skitförbannade om någon tittade på mig. Jättearga. Och då fick jag liksom tänka att nej, det är för något helt annat att titta på mig. Mm. Så. Och sen har det ju som sagt, sen har vi ju blivit mer och mer vanliga. Men vi ingår ju i samhällsbilden på ett helt annat sätt idag. Du ser människor med funktionsnedsättningar överallt. Så. Det går liksom inte att gömma oss längre. Och trots det så vet vi att det händer idag. Att människor som har problem kanske med svårt att äta och sådär. Att de kan råka ut för att bli utkörda från restauranger. Och, alltså vi är inte i mål än. Det är vi inte. Nej. Men visst, vi är en god bit på väg. Mm. Så att vi får väl hoppas att det fortsätter den här utvecklingstrenden. Mm. Jag har träffat massa barn under min uppväxt och några har sagt att titta, han har inga armar. Titta mamma, titta där, han har inga armar. Om jag var i närheten då så gick jag fram till killen eller tjejen och sa, det gör ingen, jag har långa hemma.
Jag har de lunga hemma. Det är bra. Alltså det där med hur barn kan fronta en, för det händer ju fortfarande idag att barn frontar en, och det är lite roligt faktiskt, det tycker jag. Och jag tycker det är lite synd om vuxna hindrar barn att fronta en. För det kan bli, för det mesta så kan det bli rätt bra. Ibland, det har hänt, jag ska erkänna, jag skäms lite. En gång blev jag så trött på en unge, jag tror inte jag tyckte om ungen heller. Hon var såhär, så lite näbbgroda. Och hon var på mig flera gånger och så sa att nej, för fel på dig, nej, för fel på dig. Och så till slut så, det är inget fel på mig alls. Och så gick jag, för jag var så trött på det. Men annars kan det bli väldigt fina samtal med barn faktiskt. Ja. Det kan det ju bli. Så att, ja. Vi alla har nog haft sådana erfarenheter med barn. Jag hade en på tåget också som jag bara röst till på i slutet för att jag tappade tålamod. Den bara satt och sparkade på mig under hela resan. Och jag bara tittade på ungen och sen tittade jag på hans morsa som satt bredvid och bara, ska du inte göra någonting? Ska du inte säga någonting till din unge? Och till slut så bara, så det händer oss aldrig. Nej, det är... Då är det värre barn... med gamla människor. Ja. En farbror kom fram till mig på stan för några år sedan. Mm. Och säger, för du straffar Gud människor än nu. Och så tittade han och tog i armarna. Ja, det har han tagit huvud på. Det har han tagit huvud på. Man skulle sagt att nej, Gud, jag är så gammal så det här är för det är gamla synder. Men jag tänkte på en... för alltså det här är ju att våga, det här handlar lite om mod faktiskt, att också våga kliva fram och våga hävda, för det kan jag uppleva att vi gör hela tiden, både som individer och också som organisationer, att vi liksom kliver fram och hävdar vår rätt att få räknas med. Och det är det modet som jag skulle önska att alla som har funktionsnedsättning skaffar sig, antingen på egen hand eller genom att vara med i något sammanhang där man är accepterad för den man är. För att det är liksom så som vi kan komma framåt i utvecklingen, att vi har modet att hävda vår rätt att få vara här i samhället på jämlika villkor med andra. Så jag hoppas verkligen att alla som någonstans dissar sig själv, det är lätt att dissa sig själv utan massa olika skäl, sluta med det och försöker tänka efter vad man är bra på istället, och så utvecklar man sina bra sidor och så går man med i en organisation, gärna en av våra två organisationer eller någon annan vilken som helst, så det blir inte ens vara en funktionshinderorganisation. Det kan vara en annan organisation där man känner att man har tillhörighet. Precis. Och där man har stöd och blir uppbackad. Och så, nej, men vi har, så växer man på det viset. Jag tror att det gör väldigt mycket att känna eller att träffa andra människor som kanske har haft samma förutsättningar eller liknande erfarenheter. Jag tror det gör väldigt mycket det andra, deras förhållandesätt. Ja, framförallt kan man ju stötta varandra och man kan ge varandra erfarenheter och man kan tipsa varandra. Precis. Och så jag menar, sånt jobbar ju också organisationerna mycket, alltså rent faktiskt, med att man stöttar. Och som du säger, du är jurist. Vi har ingen jurist på DUR längre, för jag har inte råd att ha någon jurist. Men vi har juristkompetens som man kan liksom kontakta med en egen anställd. Men samhället är komplicerat, så att man behöver ju kanske ibland kunna få det stödet genom jurist och så. Men också genom bara att prata med någon, som du säger, som har liknande erfarenheter eller som har liknande behov som man själv. Jag menar, vi är ju alla olika precis som alla andra, så vi har ju aldrig samma behov och vi är inte alltid lika, vi är inte alltid glada och snälla och trevliga. En del av oss är både otrevliga och stygga, för vi är nämligen precis som vem som helst. Det stämmer. Precis som Wenche sa, så kan det vara tryggt att veta att det finns organisationer som arbetar för de här rättigheterna. Och känner du där hemma att jag vill också vara med och arbeta för de här rättigheterna, eller att du bara vill träffa andra i samma situation eller kanske ta del av juridisk hjälp, så är ni mer än
välkomna att kontakta oss på projektet. Så det är bara att ta kontakt med oss. Och det kan ni göra via Assyriska riksförbundets hemsida. Vi kommer skriva upp all information här i slutet. Så tack för idag och på återseende.